Hej och välkommen till gastronomiska samtal hos Mattias. Nu ska vi borra i varumärket Äkta Sylt och det samarbete som utvecklas av ett antal professionella syltkokare. Det här avsnittet ska vi prata om samarbete. En svår nöt att knäcka. Och runt bordet har vi André, Karina, Yvonne, Ann-Sofie, Monica, Eva, Helena och jag då, Hans Ness. Nu kan vi, det är ett samtal vi ska föra nu tillsammans om det här ämnet. Och jag tänkte börja med att fundera. Ni har ju nu jobbat tillsammans i ett projekt som heter MOS. Som heter, det är marknadsföring, organisation och säljstrategier. Säljstrategier. Och ni är ju 6 stycken företag som är här nu. Från början är ni 7 företag som deltar i själva projektet här nu. Men ni är 6 på plats. Ni sitter ju allt från en liten ö på västkusten. Till hela landet. Ja, hela landet. Ja. Och samarbeta när man sitter över hela landet. Det är ju en utmaning. Hur har ni kunnat prata med det? Har ni liksom guldkort på SJ eller? Och tänk vad bra det hade varit. Möte på SJ. Nej, vi möts i över nätet mest faktiskt. Vi har en fantastiskt fin plattform tycker jag. Den är intressant. Alltså där vi för samtal och dokument och ett samtal som pågår över nätet i en viss liksom, basecamp heter det då. Och sen har vi haft väldigt mycket telefonmöten. Alltså, ja, det är både fördelar och nackdelar med att ha den här strukturen så att säga. Ingenting ersätter fysiska möten. Det är vi väl alla tror jag eniga i. Att man behöver se varandra ibland. Men ni har alltså en projektplats på nätet. Ja. Basecamp. Ni pratar i gruppsamtal på telefonen. Ni träffas någon gång ibland. Ofta då här i Stockholm. Mm. Men har ni, är det flera, använder ni flera tekniker när det är kommunikationen? Hur ser det ut? Alltså, mellan varann menar du eller? Ja, mellan varann. Så vanlig telefoni och sms händer ju också att vi, ja, det är klart. Mm. Att vi skickar ibland. För det är inte alltid vi är i gemensamma möten. Det kan ju vara, det behöver inte alltid röra just Äkta Sylt. Det kan ju vara andra frågor vi har med varann. Och då vet man ju. Ja, man vet ju att Monica har en viss expertis i vissa saker om man har problem med, så ringa henne och ja, Yvonne vet någonting annat. Men alltså är tekniken så väl, kan ni använda tekniken så väl och den är så, att den är så utvecklad så att ni inte upplever avstånd som problem, eller är avståndet en faktor som håller tillbaks utvecklingen av samarbetet? Det hade ju varit enklare om vi hade bott väldigt nära varandra, givetvis. Då hade vi kunnat haft flera fysiska möten. Och, ja, men jag tror ju också att vi kanske inte heller hade fått till det här samarbetet om vi hade varit fysiskt så nära varandra. För då hade vi kanske mer varit konkurrenter från början. Så jag tror ändå liksom att vi kom tillsammans och bildade ett gemensamt varumärke kanske var egentligen att vi hade ett fysiskt avstånd till varann. Det är något som jag känner. Jag vet inte hur resten känner det. Det har jag hållit med dig. Det tror jag också. Sen har vi ju varit otroligt disciplinerade tycker jag. Jag tycker vi har faktiskt varit jätteduktiga. För vi har så haft varenda måndag i nästan 3 års tid alltså, så har vi telefonmöten och det är 8. Och det tycker jag är bra gjort. Och det har ju gjort också att det stärker samarbetet. Men jag hade också önskat att vi hade haft fler fysiska möten. Vad är det man tappar när man inte har fysiska möten? Alltså jag funderar gärna så här, är det här en generationsfråga eller är det alltså att vi är så van vid att vi ska träffas? Och vi inte riktigt, den här att träffas över nätet eller telefonen inte riktigt tillfredsställer. Att vi inte riktigt kan hantera det mediet. Eller är det så att de fysiska möten tillför någonting som vi faktiskt inte går att ersätta? Det tror jag absolut. Alltså det att träffa folk, att vi träffas liksom och möts
och nästan kan ta på varandra om man ser ansiktsuttryck. Mm. Alltså det kan, alltså ord, det finns alltid en slags ridå mellan det vi skriver och kanske också säger på telefon än vad, än vad som händer i det verkliga mötet. Alltså det är någonting, jag tror inte man kan exakt säga vad det är. Men jag upplever ju att det händer helt andra saker när vi ses. Och att det blir som ett längre, vi tar längre steg när vi ses än vi ses över telefon bara. Mm. Men de ersätter ju inte varandra heller. Det är bra att vi har telefoni, annars hade det inte funkat. Mm. Tekniken har ju verkligen möjliggjort det här, att kunna samarbeta på det här sättet och ha det här projektet. Mm. Utan den här plattformen och telefonmöten på det sättet så hade vi inte kunnat göra det, tror jag. För vi hade inte orkat ses så ofta som det hade krävts. Ja, men jag, lite det du sa, en generationsfråga. För jag tror att vi har väl alla fått lov att lära oss att jobba på det här sättet. Om vi hade plockat med ett gäng 18-åringar i gruppen så hade de hanterat det på ett annat sätt och säkert använt de tekniska förutsättningarna på ett annat sätt när de sitter i ska säga, nätkommunikation eller telefonkommunikation. Och jag tror att vi kan säkert utveckla den biten och hitta. För att vi är nog lite så att när vi träffas, då är pennan fram, vi ritar för varandra, vi åskådliggör, vi kommer ett steg längre. Det går, det är bara att jag tror vi har nog inte hittat riktigt ända fram i den biten. Du menar att det går också på nätet? När man ser, jag kan ju titta på mina ungdomar, när de sitter över nätet, man kan ju fundera ibland om det sitter 5 stycken på ett rum och så går man in där så sitter en där inne, va? André, har vi utnyttjat tekniken när det gäller kommunikationen på optimalt? Har syltarna mer att upptäcka för att effektivisera sitt avståndsarbete? Ja. Eller distansarbete heter det väl det? Ja, precis. Det tycker jag nog. Naturligtvis så har det varit en inlärningsperiod. Både för projektplattformen som vi använder, men även att använda sig av Skype och Google Hangouts och sådana här som är lite mera ett snäpp till. För det ni har använt mest är ju den här konferensservice på telefon. Vilket är jättebra, men det är ju rätt begränsat ändå. Ni kan inte visa upp skissen, ni kan inte visa upp burkar, ni kan inte visa upp den här konsistensen. Alltså, man kan inte diskutera det visuella. Och idag finns det ju verktyg. Bara för att ta 2 enkla exempel så är det ju då med som Skype eller som Google Hangout som kanske är de mest vanliga. Där man då kan både ha videokonferens med väldigt många sådär, och även dela skärmen, hur det ser ut på skärmen, man kan föra anteckningar, man kan visa upp skisser i kameran och sådär, mot kameran och så. Så att det är klart det finns mycket att utveckla där, men det också handlar ju också om vilken typ av utrustning och vilken koppling man har till internet sådär, och det är väl lite olika, för ingen av er bor ju mitt i stan, så att säga. Egentligen. Så att det finns ju tekniska, men det blir ju bättre vecka för vecka, dag för dag som går, trots allt. Så att kanske nästa steg är då att använda sig av videokonferens. För att ta ett steg till. För att brygga de här, att ni träffas på riktigt, om man ser så. Ja, det finns ju någonting i det här sociala att vi vill se minspel och vi vill se inte riktigt bara rösten utan vi vill se ansikte och sen vill man ju ibland klämma och ta på och krama också. Ja, det är inte så dumt. Det kommer vi säkert också. Ja. Just det, precis. Organisation var en av sakerna ni skulle titta på och det handlade vi egentligen om hur det här varumärket ska förvaltas och det gemensamma arbetssättet. De värden som skapas, hur de ska liksom, vad det ska ligga, hemvisten ska vara för varumärket och organisationen. Vad har ni kommit fram till där? Äkta Sylt är ju, kan man säga, ett nätverk inom Svenska Syltningssällskapet. Och där vi har liksom skapat en hemvist för varumärket Äkta Sylt och för oss syltare. Och i det här projektet som vi har jobbat med så var ju en av frågeställningarna är ju, är det bra att vara det? Alltså Syltningssällskapet är en ekonomisk förening och där är vi medlemmar och så finns det ett antal andra medlemmar. Och man kan se det som, ja, det är vägen in.
Och sen har ju diskussionen varit, växer och blir jättestora, ska vi då bilda en egen kanske ekonomisk förening, eller vi har ju rört alla, även ja, aktiebolag och vidare och så. Men jag känner att, eller det vi egentligen beslutade ganska snabbt då, att så länge vi är så här så liten gemensam omsättning som vi har, så är det ju smart att inte göra några stora drag och ändras allt för mycket. Mm. Men ni har ändå haft väldigt liv. Yvonne har ju drivit väldigt starkt den här frågan om organisation. Det tog du ju upp väldigt tidigt kring den frågan. Och det har ju varit en viktig fråga för dig. Och ni har landat i den här lösningen. En lösning ni kan leva med nu tillsammans. Att liksom egentligen är det ju vid status quo där ni började. Mm. Att det är ett varumärke under Svenska Syntnedsällskapet. Och där är ni medlemmar. Och sen är det en gruppering inom den som har ett mandat att utveckla det här varumärket, om jag förenklar det hela. Är det inte så? Är det något som du känner att är det steget, har det har ju inte blivit några stora steg? Nej, alltså själva organisationsformen, den tror jag vi känner oss bekväma i. Sen finns det väl delar i att putsa som vi inte har gjort. Alltså hur man hanterar, vem har rätt att påverka, vem kan besluta förändringar. Men det har inte varit den stora frågan. Jag tror att vi har lagt fokus på sånt som har varit känts viktigare för gruppen att hantera där. Och det finns säkert lite mer att ta i där också. Men det känns inte som att vi är ute och famlar i någonting som vi inte vet vad det är. Mm. Man kan ju se det som en fördel att ingå i någonting större också, att där det också är vägen in, känner jag. Alltså att är det någon fler som vill att vi, jag tycker personligen ska jag känna, vad kul om vi i Äkta Sylt kan få fler att bli medlem i Syltningssällskapet och sen komma in i Äkta Sylt. Alltså det är ju, då har vi bäddat för den möjligheten genom att ha det som det är. Det är ju en av fördelarna. Så. Men där berör du ju en viktig fråga. Det är så här, utvecklar ni tillsammans ett varumärke som är öppna för andra att kliva in i. Mm. Alltså det är ju det som det är ju syltenskapet som vill ha fler medlemmar, och man vill ha fler professionella syltare, syltkokare, sylthantverkare som skulle kunna vilja bli en del av Äkta Sylt, alltså ingå i det, under det varumärket. Är det ett problem? För det är ju samtidigt att bjuda in för göra ett jobb för sina konkurrenter. Är ett sätt att se det. Det andra är att man är med och utvecklar en bransch. Ett annat sätt att se det. Ordet är fritt. Har ni tänkt så? Ja, det är klart man har tänkt så. Jag menar, det har man ju fått frågan. Nu, jag menar, är inte rädd då för att liksom det ska bli konkurrens mot dig själv? Man redan är ute på marknaden. Jag har funnits, om man tar mig själv då, finesserna har funnits ganska länge ute på marknaden. Och sen så går jag in i det här projektet med Äkta Sylt. Jag är med och utbildar och skapar kurser. Jag är ordförande i Svenska Syltnedsällskapet. Och jag tycker att det är viktigt att skapa branschen. Annars hade jag ju aldrig klivit in i ett sånt här projekt. Där jag vill höja statusen på vårt yrke. Sen är det klart så har man väl frågat sig själv ibland, vad håller jag på med? Men det måste man väl göra med jämna mellanrum. Men jag tycker att det är, för mig är det fortfarande så, jag brinner för hantverket och jag ser liksom inte den konkurrensen med andra. Jag ser snarare fördelen med att vi skapar en bransch alltså. Alltså jag tänker så här också, man kan ju vända på det, att man ser det som konkurrenter. Men det finns ju, som vi har sagt i tidigare samtalet, att det finns konkurrenter som är kanske inte ens seriösa. Och det finns ju också ganska små hemmakokare som står och tar en viss del av våra marknad. Får vi in dem och blir seriösa, så känner jag då har ju, det tycker jag är också en vinst. Så det är inte bara egentligen de stora oseriösa, utan det är mot de små oseriösa också. Man blir ju också fler som bär varumärket och hantverket och branschen, och ju fler burkar som finns ute på marknaden. Men är ni ärliga nu? Är det inte så att ni är lite ängsliga över att ni faktiskt göder de som kommer knuffar åt sidan? Nej, det kan jag svara klart och tydligt nej. För är det någonting vi har kommit fram till här, det är ju att ensam är inte stark. Mm.
Och just då, om alla kokar på det här sättet som vi kokar, alltså, då känner jag ingen konkurrens på det sättet. Man får inte heller glömma bort att jag menar så här, om vi allihopa skulle koka en rabarbermarmelad så får du 6 olika rabarbermarmelader. Mm. Det finns ingen som är en andra lik. Det är precis som kockarna som så får man sin egen, man får sin egen nisch. Jag kokar lite lösare, någon kokar lite hårdare. Man har olika profiler på sina marmelader. Någon arbetar mer, någon arbetar lite mindre med den. Så att det... Men det kräver ju då ett självförtroende. Alltså det kräver ju, ja, då att ni vågar vara de personligheter som man ser där på bilden. Mm. Och vågar lita på det. Mm. Vågar ni lita på det? Ibland. Man har ju sina duvor ibland, som Monica säger. Det är klart att så är det. Så är livet. Men jag tänker liksom burken, sitt uttryck och samarbetet. Alltså, om man skalar bort problem som finns runt, så är det klart att det finns en källa till kraft och till stolthet, tycker jag. Alltså som, ja. Mm. Och där kan jag säga, den här sommaren, eftersom jag också har gårdsbutik hemma och öppet under sommaren, och när det kommer turister in och handlar, så säger de, åh, den där skylten, den handlade jag nere i Malmö eller någonstans. Säljer du där? Då kan jag säga, nej, men det kan nog vara någon av mina kollegor. Och så börjar man nysta lite, så är samtalet igång. Och så visar det sig att, åh, där köpte de Helenas sylt eller Evas sylt. Mm. Och så, den tyckte de var bra. Då vågar de prova en till. Mm. För att identiteten också, ja, visar på kvalitet. Jag köpte en äkta syltburk, den var bra. Då vågar jag prova mer. Mm. Alltså, bra. Nu tänker jag, liksom, nu är vi inne på den här välvilliga spåret, och det är jättebra. Men nu tänker jag faktiskt säga att jag vet att det finns en konflikt mellan jaget och viet. Jag som det egna företagande med mitt eget varumärke, och vi som äkta sylt. Där vet jag att det finns en konflikt. Hur hanterar ni den konflikten? Hanterar ni den konflikten? Kom igen nu. Nu får ni andra svara. Alltså, jag har funderat väldigt mycket på det. I början så trodde jag att mitt varumärke Harjodlarna skulle fasas ut och allt skulle gå in i äkta sylt. De återförsäljare som jag hade var inte så intresserad av att köpa äkta sylt, utan de ville ha den gamla vanliga burken. Vi köper den vanliga. Och likaså i gårdsbutiken hemma så, nej men vi köper din burk. Alltså jag kände att det var inte så där lätt som jag trodde att det var, skulle vara. Utan ja, det liksom blev en konflikt. Och nu har jag funderat på det här rätt mycket och kommit fram till att... ja, Harjodlarmärket, alltså mitt varumärke, finns kvar. Och äkta sylt är grädden på moset hos mig. Och det känns väldigt skönt att jag liksom har kommit dit. Alltså den här konflikten hanterar du genom att säga att mitt varumärke Harjodlar är i min bas. Ja. Och därutöver så har jag äkta sylt som är lite... därutöver, ja. Eller som är också ett varumärke där jag kan finnas. Och jag har liksom ingen värdering i det ena eller det andra, utan... Ni andra? Ja, min tanke under resans gång har ju varit att jag kommer att, alltså jag har börjat mer och mer lagt över mina syltningar, marmelader i äkta syltburken. Och jag har tänkt att utvecklas, alltså det andra varumärket Stenvide, mer till alltså chatt nu och inläggningar. Nu har jag inte helt liksom nått fram hela vägen där. Och det handlar väl lite grann om att vissa produkter jag hade den i min gamla etikett, och jag har inte tagit tag i det helt och hållet. Men jag ser kanske inte samma konflikt. Det var ju också för att jag gjorde ju mest chatt när jag gick in i det här. Så att det var ju liksom enklare och mer kanske naturligt att lägga det i äkta sylt också. Och den, alltså äkta sylt-delen växer ju mer och mer i mitt företag. Men du hade Stenvide som ditt eget varumärke. Mm. Och sen nu lägger du syltningar i äkta sylt mer och mer. Helena, du byggde ju helt från början ditt varumärke på äkta
sylt när det gäller ditt sylthantverk. Ja, precis. Alltså, exakt. Jag är ju då inte... Som mitt företag bygger ju inte... Konsulterare bygger ju inte bara på syltande. Så att min konflikt är ju liksom egentligen av helt annan karaktär. Den är ju frågan om tid och tidstid egentligen, tror jag. Och hur mycket respekt jag ger till det som syltandet har med att göra. Jag tänker lite om jag tänker Carina och delvis Yvonne. Vi är lite i den situationen där att vi gör... Eller jag gör ju sylt som jag har bestämt. Så här mycket sylt kan jag göra per år. För att jag kan lägga så många dagar. Och då är det liksom en viss mängd. Sen ska den säljas. Ska det göras mer, då blir det på bekostnad av någonting annat. Och det, där har inte jag, är inte jag beredd. Och där har jag väl inte gjort upp heller tydligt. Så att där blir det, jag kan känna att jag har hanterat den här konflikten dåligt. Och är fortfarande inte klar med den. Men varumärkesmässigt har jag egentligen inga problem. För att i... Jag kan känna att man är ju själv som typ ett varumärke i sitt eget företag. Så att det här är bara en förstärkning av det andra varumärket som jag jobbar under. Liksom. Ja. Men jag är inte klar. Ja, men för mig har det ju varit, är ju syltandet en del, ett ben av flera som jag har och lever av för att kunna faktiskt bo och leva som jag gör. Så att det är klart att det blir ibland en konflikt av hur mycket tid man kan lägga på det ena och det andra och det tredje och fjärde. Det blir ju ibland lite många, väl många ben att stå på. Som gör att man inte... Jag är lite för mycket tidsoptimist också. Och tror att jag ska hinna mer än vad jag faktiskt gör. Så det är klart att det blir väldigt jobbigt ibland. En reflektion jag har gjort under den här resan också, det är ju att ni är två företagare som i stort sett sylta på heltid. Och sen har ni andra det som komplement i era företag. Och egentligen så tänker jag, vad är det för affärsmässig analys som gör att ni lägger så mycket tid på att vara med och skapa ett gemensamt varumärke när ni är så starka, har så starka egna varumärken? Alltså är ni bara idealister eller är ni liksom affärsmässigt lite liksom, ja... Inte tillräckliga riktigt. Korkade eller? Ja. Alltså man kan ju fundera, vad är det? Det måste ju vara, ja. Varsågod. Ja, då pratar jag Monica och Ann-Sofie. Det känns, för mig är det ju så lite blandat egentligen. Mm. Det är både idealistiskt. Kan ju reflektera det över Ann-Sofie sa förut, varför håller jag på med det här för och varför håller jag på med två varumärken? Och jag hade nog också tänkt att det kanske finesserna skulle fasas ut till en viss del, men inte hela sortimentet liksom, utan en viss del av det, och sen så skulle det vara lite underlättande för mig själv kanske med här med gemensam försäljning och sådana saker, kunna få ut varor utan att jag behöver kontakta varenda kund som jag gör nu. För det är ju är man egenföretagare så har man ju hela biten, man ska sköta försäljning, inköp, allt vad det är liksom. Och det såg jag nog att det var spännande att bygga det här varumärket. Men visst har jag känt en viss konflikt. I början så hade jag med äkta sylt på mina listor när jag skickade ut till mina kunder. Det har jag inte längre, för det är ingen som handlar äkta sylt på det viset. Jag har liksom ett par kunder som alltid återkommer och de köper båda av finesserna och mitt äkta sylt. Så. Men det är väldigt få som gör det, för det kommer i konflikt. När man pratar med kunden, då liksom nej, men vill inte ha två, att det ser olika ut på hyll. Nej, det blir för krångligt för dem. Men det ser man ju också på våra uttryck i våra respektive hemsidor som vi har i våra egna företag. Det är ju så att jag tror inte att du liksom talar om att du är en del av Äkta Sylt på din hemsida. Gör du det? Ja, okej. Okay. Ja, men har inte varit hela tiden. Okej, okay, men det finns en länk. Det finns en länk, okej. Okay. Men det står ingenting annat. Och det är väl... Jag tror i alla fall att det är så att vi är några andra som har kanske skrivit mer och liksom visar fram mer att vi är äkta syltare på våra hemsidor. Sen är det väl olika liksom vad vi har för nivå på hemsidan också. Absolut. Men där tänker jag lite, som du säger Monica och Ann-Sofie också, att jag tror att frågan till er, var det inte så att ni egentligen kände att men vi bygger en annan form av försäljning? Alltså hitta... grossist eller att, så att, för att någonstans det som vi har försökt nu har ju varit ungefär samma metod som ni själva har i era egna företag.
Men tanken var ju då också att då var vi, är vi så många på skilda delar av Sverige att det här kommer liksom ut överallt. Precis, jag hade precis samma tanke. Men under det arbetet vi har gjort här nu under de här åren så är det precis likadant. Och så kanske det blivit om alla hade haft, om alla hade varit liksom typ sådana företag som ni är. Och så är vi inte det, utan vi har väldigt olika karaktär kanske. Men då kommer vi till det som är olika karaktär. Det är, alltså, det är en, där det är inte det också en sån här spännande tanke när man ska bygga ett samarbete. Det är att, och det handlar ju egentligen om gemensam målsättning och gemensamma målbilder. Ni är, jag vill bara lite provocerande säga det, att kan det vara här ett gränssnitt mellan å ena sidan professionalism i den meningen att man faktiskt står mitt i att producera kontinuerligt liksom, jag bygger ett företag där jag ska överleva på att koka sylthantverkare. Det andra är att jag bygger ett företag eller en verksamhet så jag ska överleva på landsbygden. Och att det här finns det två olika kvaliteter i att vara företagare. Alltså jag är liksom, frågasätter om det ena är, jag säger inte att det är värderingsmässigt att det ena är sämre än det andra. Men det är olika uttryck. Det ena är företagande, det andra är att skapa en livsstil där jag får in tillräckligt mycket pengar för att kunna leva den här livsstilen. Kan ni ha krockat med den typen av olika? Karina var inne på det. Ja, precis. Faktiskt att säga det. Det här är ett sätt för mig att bo på den här gården, inte på den här landsbygden. Ja, men så är det ju. Det har ju varit. Men att jag vill också finnas som en del i en. Så jag ser mig ju som en professionell syltkokare också. Och att jag försöker ju vara professionell förstås i de olika delarna som jag håller på med. Men naturligtvis är det ju, hade jag inte det här och kanske något annat så skulle jag inte kunna bo på landet som jag gör och överleva där. Så att det är... Vad jag är ute efter är att det här att man tar det här, om man tar det här steget att fokusera. Det är ett steg man kan ta i livet så att säga, i sin verksamhet. Där jag fokuserar på att vara kock eller driva restaurang. Nu är jag sylthantverkare. Att det, då, när man tar det steget och fokuserar så får det effekter på hur man driver och hur man tänker. Det kan ju vara det som var lite svårt att liksom ställa om fokus flera gånger, kan jag tycka. Du menar att eftersom du sysslar med... Eftersom jag sysslar med... Att man, det är liksom en planering man måste försöka göra i livet. I vardagen. Kanske är en planeringsfråga, men jag håller inte på något sätt med om att det skulle vara ett annat form av företagande och att man vill bara leva på landsbygden. Det kan ju precis vara samma skäl till att Monica och Ann-Sofie också kokar sin sylt, fast de gör det på heltid. Alltså, det tycker jag är en fråga om hur företaget är uppbyggt. Men det som möjligen är fel i det här samarbetet, det är ju ensam hur tydliga vi är mot varandra. Så att liksom jag säger att för mig är det två dagar i veckan under x antal, alltså exakt så många dagar per år. Alltså och det kan ju möjligen, alltså det kanske vi har missat. Då är man ju ojämn i mängden vi kokar och egentligen mängden också vi kan lägga på det gemensamma arbetet. Och vi har ju pratat under åren, har vi ju varit inne på det här, hur mycket tid lägger vi, ska alla lägga samma tid? Alltså det har ju varit... Och det här är väl det som är svårigheten i ett samarbete, att aldrig är ju vi exakt lika. Det finns ju inte en chans. Nej, men vi satte ju upp en mängd. Om vi ska gå in i det här så måste vi åtminstone kunna koka x antal, 3000 burkar per år. För att det ska kännas som att det är liksom på en riktigt professionell nivå då. 3000 burkar, 1 miljon omsättning. I en gemensam, för det är det blir. Om man 3000 gånger antal kokare så blir det 1 miljon omsättning. Det var det väldigt, för egentligen mätbart mål, så kan man säga om man kommer dit eller inte. Ni har inte kommit dit. Nej. Och varför har ni inte kommit dit? Ja, men det är inte ett av, vi pratar lite om det här nu, liksom att vi är, alltså, jag tror att vi har inte hållit vad vi har lovat. Vi har inte varit sig helt ärliga mot oss själva eller mot gruppen. Alltså, vi älskar att ta beslut och vi älskar ju liksom att hitta på nya saker och sen så
blir det inte riktigt så. Och det, om det har med avstånd att göra eller om vi är... Ja, det finns många skäl och det är ju intressant att höra vad alla tycker om det. Ja, vad finns det för skäl till det? Vi har varit, om man ska ta lite dåligt då, så har vi varit urdåliga på att följa upp till exempel. Se var besluten ligger någonstans och var vi... Ja, nu ska det här vara färdigt till 10 oktober och det var det inte. Och det är lite att vi faktiskt inte har hållit koll liksom på och inte... Att jag har inte tagit det ansvaret fullt ut heller. Liksom. Dålig på att bryta ner målen också. Ja, lite mer, det som kan inte, jag också hålla med om. För då, det här kanske liksom, det stora försäljningsmålet som ändå inte var speciellt stort då. Det blev ändå liksom för stort på något kanske löjligt sätt då. Mm. Men då tänker jag, men det, jag tycker de här sakerna kuggar i varandra, känns det som. Å ena sidan att vi tar massor med beslut. Vi har lite svårt att följa upp dem. Vi kanske inte är riktigt ärliga mot de här besluten eller det här gemensamma vi har tagit. Alltså lite solidariska. Mm. Och delvis är det därför att vi kan lägga olika uppmärksamhet på vårt del av företaget som är att vara syltproducent. Alltså det är där någonstans. Och du var inne på det, Helena, att jag har inte riktigt än gjort upp med min, hur mycket tid det här får ta, vilken plats det tar i min mix av verksamheter jag har i mitt företag. Och är det inte det här som blir då delvis den här konflikten mellan att ha det som en del eller ha det som en huvudsak? Ja, det är ju en av konflikterna. Sen tycker jag ju inte att det borde vara ett hinder. Utan man borde ju kunna kliva in i saker bara man har gjort upp med vad det är. Och jag kan bara prata för mig själv som egentligen inte var syltare innan jag klev in i det här. Har ju drivits av lusten att bli mycket mer syltare. Men var går gränsen? Och det, ja, där är jag. Vi ska börja med att avrunda, men jag tänkte att vi kunde ta en snabb runda här. Vi hoppar över André för att han säger så kloka saker så behöver inte vi andra säga någonting sen. Men tänkte vi bara ta en snabb runda. Vad skulle du, var och en, tycka var det viktigaste steget för det här samarbetet ska bli nå sina uppställda mål framöver? Alltså det är ju ett jättesvårt, jag förstår att det är svårt, men fokusera på ett svar som du tycker att skulle vara helt liksom, det här tror jag. Det känns som att man skulle behöva tänka till en liten sekund här. Är det någon som inte behöver tänka och kan svara? Jag tror att vi har liksom varit så fascinerade av alla möjligheter på något sätt så att vi har beslutat en hit en dit. En sak i taget, så känner jag. Yvonne? Ja, jag var inne lite på samma sak. Att vi får backa några steg i våra fantastiska hitta-på-listor och möjligheter. Och ta en sak och sen titta lite grann. Vad kan vi lägga ner på det och på olika sätt? Och sen framförallt liksom det här att vi är olika. Och ska vi har möjligheten att få in fler i det här samarbetet, då måste vi bejaka olikheten där och inte gå åt andra hållet. Har Carina tänkt förut? Ja, men jag håller egentligen med helt det här med att fokusera mer på en sak i taget och bryta ner det i mindre delar så att vi når och verkligen följer upp så vi når dit vi ska. Och så att man får någon slags rutin i det. Och då kan det vara lättare sen kanske att Monica. Utöka. Ja, man kan ju bara hålla med. Du vill säga något eget nu då. Ja, jag ska säga något eget också. Jag tror också att det är viktigt för oss som grupp att vi har någonting gemensamt. Jag är mycket för det här att man ska ha någonting som det finns en liten kärna kvar som vill jobba för äkta sylt. Det kan jag känna är viktigt med drivkraften framåt. För det är så att jag brinner fortfarande väldigt mycket för det här med det här varumärket Äkta Sylt. Det tycker jag är, jag tycker det är en sån jäkla bra idé så det vore väl förbannat också om vi inte skulle lyckas med det. Eva? Nej, men vi har ju lagt ner vansinnig massa tid, energi och liksom pengar i det här självklart och vi har fått projektmedel. Så det känns väl
kan inte bara släppa allt nu. Liksom. Vi måste gå vidare på något vis. Vi måste gå vidare på ett sätt som... Men vad är det som gör att ni blir framgångsrika nu framöver? Framgångsrika? Att vi skalar ner. Att vi skalar av en del. Okej. Okay. Lena? Och då tänker jag att när vi har skalat av så kan vi också delegera och släppa. Alltså en tar på sig och genomför. Vi behöver inte ha koll. Jag tror vi måste våga släppa kollen, kontrollen också till andra, till varandra. Därmed, det får bli slutordet på det här avsnittet som heter Samarbete, en svår nöt att knäcka. Ni ser det här, de har samarbetat i många år här nu och kan fortfarande skratta tillsammans och se framåt. Så vi får önska dem lycka till. Tack för den här gången.